Sheen och en ny let's play av Super Mario. Nej, inte Super Mario. Super Meat Boy heter det nu. Jag tycker jag är en ny let's play. Jag har sett andra göra den här let's playen. Jag tycker det är skitkul att kolla på det här spelet. En annan spelare. De brukar få... De blir så arga hela tiden och skriker och sånt. Och jag vill bara notera att jag kör på ett tangentbord och inte en kontroll som egentligen man ska göra. Men vi kör igång då. Start game. The Forest. Får jag ta och kolla på det här nu? Och slår du henne? Super Meat Boy! Insert coin. Vilken dramatisk musik. Då kör vi första då. Här visar det man gör. Jag vet inte, jag spelar så innan. Så jag vet vad man gör. Så. Kanske borde sänka ljudet lite. Så bara ta och gör det. Du överröstar mig, jag har ingen aning. Vilken voice crack typ. Så, det här är så simpelt att det inte är sant. Det här första, och jag orkar inte ta bandage, eller vad heter det? Plåsterna. Warp zone, det är då någonting. En warp zone helt enkelt. Och jag är inte så bra på det, så se om jag klarar det. Okej, jag ska hoppa dit. Kom igen! Yes! Så lät det. Nej, jag ska bli där då! Men, vad gör jag? Jag har bara ett jäkla liv kvar nu. Och jag älskar att man klarar det bara för det. Och så får man tre liv igen. Gött! Och jag säger glida ner. Voilà. Kan man gå andra hållet tror jag. Där. Kom an. Sorry me papa. Spanish girl is another warp zone. Haha, jättekul. Får jag fortsätta köra? Ja, just det är samma bana. När man på den banan man tog warp zone på. Jag får bara hela tiden. Men nej, jag måste få A. Jag fick inget A. Jag vet en snabbare sätt på den här vägen. Nej! Ska vi ta den? Nej, vi missar. Fick vi inget A heller. Nej! Jaha, jag såg inte den där. Åh, grej då. Det går som en dans där. Nej, jag skojar bara. Okej, speedrun. Great all. Vad ska man nu då? Whip. Och så är det feelingen, och det var warp så skitsamma. Det var feelingen när man hoppar så här bara. Det är goda saker. Okej, det där var inte så bra egentligen. Åh, den klarar jag med! Och så... Ja! Och så här lätt kommer det inte vara sen, säger jag bara. För att jag kommer dö hela tiden. Oj, där var jag snabb att trycka.
Ba-ba-da. Wow. Det var nära. Nej! Kom hit. Down, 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 down. Det här går som en dans ju. Oj. Hopp. Jump. Jump, jump, jump. Och så den här feelingen. Gött. Den här är också lätt. Jag skojar med. Nej men. Vad ska vi göra här så? Så ska vi göra. Lätt som en plätt. Fick inte ens ett A på den. Kändes som att det gick snabbt. Mongospel. Nej men. Nej. Wow. Och så nu då? Usch, de här äckliga sågarna som skjuter. Nej! Yeah! Wow, det såg inte jag heller. Jump! No, no, no. Det är typ våldsamt här spelet. Asbegivelord. Oj. Oj. Oj, jag tror jag skulle röra. Och den här musiken i det här spelet är underbar, men jag hoppar i. Bam, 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 wee! Yes. Jag trodde jag jag trodde jag skulle komma längst ner därför jag hoppade. Men den här banan är inte svår eller? Så nu. Nu så. Nu ska jag klara det. Ner. Så, jag trodde jag skulle komma liksom ner dit, men jag hade visst fel. Wow. Ner. Yes, level complete. Jag såg inte om jag fick A. Och där klarade vi Forest. Helt klart, men vi fick inte A-rang på allt. Men det skiter jag i. Så vi kör Slugger, Lil Slugger. Super Meat Boy Sur. Jag slår runda huvudet. Nej! Oj. Nej! Sluta! Följ efter mig! No! Den var så svår! Jag kommer ihåg den första gången jag körde den här, så jag dog hela tiden, typ en kvart tog det för mig att klara den här. Nu är han sur. Hej! Är han en fladdermus eller vad är han? Stackars ekorrar. Vad får de med en gul svans? Nu tänker jag... Vad händer där? Här står det ju en A-knapp där och det menar att man ska köpa Xbox, men det ska vi inte göra. Jag köper på PC.
Och nu kommer Ture Hospital. Men jag tar och avslutar avsnittet här. Och jag kommer inte klara varenda avsnitt en hel sån här bana. Kommer aldrig hända. Bara första Forest, för det var så lätt. Men nu kommer det ta mycket längre tid att klara det här. Och många död grejer. Jag kommer dö massa gånger sen. Men vi syns i nästa avsnitt av någonsin. Så ha det gött. Hej då.